Nordsken. 25 till 27 maj i Skellefteå, den stora staden i norr. Nordsken är det enda stora speleventet, alltså med över 1000 deltagare, som händer i norra Sverige. Vi är en blandning av spel, kultur, kreativitet. Vi har fokus på aktiviteter och inte produkter. Och det är både för konsumenter och branschfolk. Jag blev lite andfådd. Det är inkluderande, det är för alla. Ganska mycket cosplay som händer. Ni känner säkert igen de där. Även lite SCA, det här är fighting. Några av fightersarna som höll på. Till vår cosplay-tävling så levererade R2-D2 vinnaren. Vi är väldigt barnvänliga. Det här är från Jedi Academy. Där de får slåss med de fina lasersvärden. Ja, och vi har väldigt mycket annat. Brädspel, figurspel, live. Liven som är anmälda i år, det finns fortfarande plats för många fler. Limbo, En kärlek, Nordanil, Akademi Octavia. Det kommer att vara workshops från Barbaricum, nej, Tulekampanjen, de har ändrat sig. Status, sköldbyggande, laga mat på live, gör din egen trollstav, Jedi Academy. Annat som händer, Star Wars kantina, Boffer Fighting. Boffer Fightingen är även separatistisk, alltså för, det finns en som är för kvinnor och de som är icke-binära. Ny arena, större bättre. Det kommer finnas pinball arkadarena. Ja, läs. Jag har lite bråttom nu tror jag. Välkomna, det är superkul. Det är inte ett konvent, det är en festival.